följande film som ni kommer få se är ju liksom, ja, den är ju lite personlig, nästan på gränsen till privat. Jag försöker ju dela med mig så mycket jag kan av allt personligt till er, för det är, jag tycker ju själv att det är typ det roligaste att titta på när folk berättar om saker om sitt eget liv och är personliga. Men jag försöker liksom aldrig vara privat. Jag kan ju typ inte säga att jag har en riktigt dålig dag och att jag är ledsen. Jag säger till exempel inte att det är på grund av att jag är på Douglas för det här. Eller för att han är dum för det här. För det är privat. Men inte personligt liksom. Men här är vi ju ganska personliga. Nästan privata. Så jag skulle bara vilja ge en heads up. Och be er att vara snälla. Och inte lacka liksom. För att det här, ja, det här är vad vi bråkar om. Och det här är hur vårt liv ser ut. Alla förhållanden är olika. Och döm oss bara inte helt enkelt. Och kommentera jättegärna i kommentarsfältet efter filmen vad just ni brukar bråka om. Det var skitkul att se. Då kör vi. Welcome to a brand new vlog. Det är så jävla engelska. Vad sa du? Det är jävla engelska. Och vet du vad den här... Do you know what vet du vad det här ska vara för vlogg, älskling? Mm. Älskling, vet du vad det ska vara för vlogg? Jag får droppa en nyhet nu när du filmar så du inte kan bli sur. Va? Vad? Jag blev sur nu. Vad? Jävla röd. Säg då. Nej, säg då. Jag har bokat in en liten p-fest bara till här veckan. Okej, vet du vad den här videon ska handla om? Vad vi bråkar om. Ja, vilket passande till att jag sa sådär. Vad bråkar vi om då? Det är bara du som bråkar hela tiden. Du jobbar för mycket, du jobbar inte tillräckligt mycket. Okej, nummer ett. Här ska ni få ett klipp. Så det här kan göra mig skogstokig. Jag bara, okej, Douglas, jag har ett barn på höften. Jag bara, min mamma kommer hit med sin kompis på lunch. Jag bara, kan du ta bort dina kläder från badrummet? Då menar jag att han ska plocka in dem i garderoben. Nej, den där, tar grejerna och lägger dem i sovrummet. Det är en sak som vi kan bråka över. Vi kan bråka med en annan. Om jag råkar jobba längre till 10:04. Det är inte sant. Om jag råkar gå till jobbet innan 10 på morgonen. Det är inte sant. Åker mig inte hemma på lunchen och tar aftonen så det blir en smink. Det är skitsnack. Men ja, jag blev precis sur för att han ska jobba imorgon söndag igen. Det är tredje söndagen i rad. Han är borta från oss. Det är tredje söndagen idag. Ja, det är det. Vad gjorde du söndagen innan det? Var det inte personalfest? Förra söndagen så spelade han tv-spel. Så innan det, var inte det en personalfest då? Jo, det var en personalfest. Han har så mycket företag, det är så mycket personal. Ja, och en till. Men i alla fall. Och grejen är så här. Jag tycker det är jävligt. Alltså, först tycker jag det är viktigt. Men sen tycker jag att det är det mysigaste jag har under veckan. Det är när vi tre umgås, du och jag och Atlas. Och inte liksom när du kommer hem klockan liksom 18 på vardagen. Och så är det en timme innan han ska sova. Det är ju inte umgås. Ni är tillsammans. Då fanns alla de här bolagen och alla, det här jaget fanns. Inte att det är nytt på ett. Nej, men och då tycker jag så här, precis, och då tycker jag ändå att söndagen måste ju vi kunna få ha som en familj i söndagen. Ja, om det hade varit så att det bara var söndagen. Och jag hade inte bråkat om någonting annat, då hade det förmodligen varit så mycket bråk. Men så mycket bråk är det ju inte. Nej, nu får du låta som. Du är bara inte häxa. Sant. Men slut älskling. Jag är en häxa. Nej, bra. Nej, men så mycket bråk är det faktiskt inte. Men det är någonting. Riktigt att vi bråkar aldrig. Det är du som bråkar. Sen så ser jag lyssnar. Men han behöver lite tillrättavisning. Det är inte mitt fel att han behöver det. Men så det är ju någonting vi bråkar om. Men jag gick upp över badet att du skulle göra ordning eller? Ja, nu ska jag hoppa in duscha. Okej, det ska komma på mer saker. Jag ska bara springa duscha. Men så hör du att jag är en tids-Hitler. Du har blivit det. Om jag säger en tid, vilket jag har slutat göra. Om jag säger att jag kommer hem till 17. Är klockan då 17 minuter över 17. Då är det att jag har ingen respekt. Jag har ingen förståelse. Alltså det är liksom... Nej, jag vet. Jag måste faktiskt lära mig att hålla lite i käften där. Jag vet. Men och också bara så här, du vet att du blir inte behandlad så. Det är också sant. Alltså, nu skäms jag ju. Alltså jag vet ju att det här är fel. Jag ska verkligen tänka på det faktiskt. För att det är som livet händer. Och saker och ting sker. Sen så behöver man inte komma hem sju utan att säga till. Jag bara, mina saker och ting kan hända. Det är en grej. Nej, men det är sant. Jag hade det bästa bråket. Bästa bråket? Vad fan var det då? Men grejen är så här. Nu är det typ inte så farligt. Men när det var så jobbigt med Atlas.
då spelade liksom de 17 minuterna så stor roll. För jag stod liksom och räknade ner sekunderna, stod i hallen liksom och höll i Atlas och bara... Alltså... Jo, jag vet det roligaste. Okej, vad? Det här är du i ett nötskal och du... I det här ögonblicket, det finns bara en tid på dygnet du är så här. Då letar du någonting. Du säger så här, jag tar morgonen, Norrgans. Okej, tack. Så tar du morgonen. Nu vet jag inte vad jag ska säga. Vänta, men när du går upp, då är du så jävla trött. Du tänker så här, det här går inte. Jag måste ha en anledning. Så då letar du någonting och blir sur. Och du vet första gången. Första gången. Det har bara hänt två gånger. Men jag vet hur det är. För att, så här, det här kommer hända varje gång du kommer ta morgonen. Jo, för det är så glömma för det. För att det är så här, första gången du gjorde det. Men du menar att jag tagit två månader sedan han kom, eller? Nej, men sen vi pratade om det. Sen så tar du morgonen. Dyker in igen liksom vid sju. Nattar om. Och sen så puttar du på mig och bara, nej, men pappa, du kan ta den här. Så gick jag upp med honom den dagen. En gång har det hänt. Men vänta. Två gånger har det hänt. Det har hänt en gång. Två gånger. Det här har hänt en gång. Och det här är ju inte så här. Nu pratade jag om den senaste. Nej, men Douglas, när du var sur när jag spelade dataspel. Jag pratade om den gången innan. Douglas, nu tog ju du för du var bakfull. Nu tog ju du upp alltså ett bråk. Ska vi prata om så här, vad vi brukar bråka om. Det finns två tillfällen. Jag bara säger så här, du går upp morgonen. Jag bara säger så här, det här är informationen. Okay. Du går upp på morgonen. Okej, okay. Ska vi ta det här då? Du går upp på morgonen. Okej, men du har redan sagt det här. Men vänta nu. Du går upp på morgonen och säger att du är trött. Och då tänker du så här. Ska vi ta den här? Hur får jag sova vidare? Nej. Det finns två grejer att ta. Så här var det. Varför sitter vi i liksom bara överkroppar? För att vi har duschat. Så här gör jag. Den här morgonen. Jag skulle ju då iväg nu på lördagen. Nej, på fredagen ska jag fira en tjejkompis som förlorar. Så att jag ska till och med sova hos en annan tjejkompis. Och inte vara med Atlas och Douglas. Så han ska ju ta då lördag morgonen då när jag är borta. Fredag morgonen vill ju inte jag gå upp med Atlas 05 om jag ska ut och festa. Då vill ju jag få sova till 7 som jag fick. Och då var ju torsdagen egentligen hans morgon. Men då säger jag på onsdag kvällen att jag bara, älskling, jag kan ta torsdag. Men säger du 7 när det är halv 8? Men okej, skitsamma. Så säger jag då onsdag kvällen. Jag bara, älskling, jag kan ta Atlas på torsdag morgonen. Så du får se ut. Det är egentligen bara hans morgon. Men jag bara... Lägg till alla månader är mina för de är en dag i veckan. Men så är det ju inte. Jag tog ju i måndags också. Jo, men det var ju undantag grej. Men sluta. Det där är skitsnack. För att jag tar 2-3 stycken varje vecka. Så det där är skitsnack. För det första. Och för andra har jag tagit alla månader i 6 månader i rad. Ja, för att du lämnar honom. Ja, men jag gjorde det. Men... Skitsamma, så det är bara, och då säger jag det, och då säger han så här, men snälla kan jag bara få berätta klart, då säger han så här, gud vad snällt, jag bara, och sen går jag och lägger mig, och vaknar och kollar på klockan, och klockan är liksom så här 1:30 på natten. Och vilken jävla bit. Halv ett okay. Nej, det är inte sant. Hon var 01:13. Men i alla fall, vänta. Då har han suttit och spelat tv-spel. Det är som vardag. Då har han suttit och spelat tv-spel till 01. Och då känner jag så här. 0, 0, 30. Nej, och då känner jag så här. Nej, då känner jag så här. Jag bara, men det där är ju inte att du ska få sovmorgon. Det där är ju du som utnyttjar min snällhet. Som en jävla mamma. Du har ett sån där. Men snälla, kan jag bara få prata klart? Snälla, älskling. Jag är redan trött på det. Kan inte jag bara få prata klart? Men då kände jag så här. Jag bara, tanken var ju att han skulle få sova ut den här morgonen. Därför skulle jag ta honom. Inte att han ska spela tv-spel till 01. Och sen, men snälla, nu på riktigt måste jag få berätta klart. Jag måste få berätta klart. Istället för att han då ska sova och ska sova ut för att han ska gå upp 2 månader i rad. Så spelar han tv-spel till 01. Och sen går han upp till jobbet, alltså 07 typ. Jag kände ju att han utnyttjade min godhet, min snällhet. Godhet för du tog in morgon. Det var snällt av det där. Men inte det, utan att jag skulle, alltså han skulle ju sova ut, inte spela tv-spel och vara tröttare. Alltså, det var inte trött, det var pigg. Ja. Så då åkte han på det. Du var sur och bitter, jag köper inte. Du ska dalta med det, det funkar inte. Det är faktiskt sämsta. Egentligen så har vi ju inte så mycket bråk. Nej, som jag säger, vi har ingen bråk. Du har bråk. Jag bara alltså, passerar. Vi bråkar ju inte. Vi diskuterar. Men det är väldigt sällan vi är ovänner, eller hur, älskling? Varför är det så, tror du? För att jag är bäst. För att jag är rolig att leva med. Det är ett kul liv med mig. Det är mycket action. Feisty. Det är chirazzi-krydda. Jag tror... Habanero. This is it. Här är nog det vi bråkar om. Eller? Tack för att ni tittade. Och berätta gärna vad ni bråkar om hemma. I kommentarsfältet. Och glöm inte att prenumerera. Coming in.
Yeah, flex. I just wanna win. Yeah, LA BB, who we running with? Yeah, 2-2-3-3, I'm on 10 again.